Länge mot klubben med 5 poäng. 307 Tommy Norberg, teamet Mikrobilsportklubb med 0 poäng. 317 Patrik Pajev-Reting, Alfred Motorklubb med 3 poäng. Och nummer 318 Terje Pedersen, K2MS med maximala poäng. Den här gången säger att han ryckte lådan där. Aj, aj, aj. Men då är det fram i täten, skulle jag gissa på. Mikael Karlsson från Borlänge Motorklubb. Det är före Terje Pedersen på en andra plats. Vi har Majer-Reting på tredje, på fjärde då. Överman. Han är lite hoppig. Det här smällde det ganska ordentligt. Samtidigt som jag tittar efter pratiga Volvo-framvagnar, så är det Micke Karlsson som får gå åt sidan. Terje Pedersen fram i täten. Ja, Terje har då fått en ganska behaglig lucka fram i täten här. Har ryckt undan med ett antal meter. Patrik Pajer-Reting har fått i rätt växel och ligger på en andra plats. 312, Anders Överman viker ut i åkern där. Micke Karlsson är lite svajig i framvagnsinställning på 850 där. På fjärde platsen och Tommy Norberg på femte. Terje Pedersen fortsatte fram i täten. Har inte fått en fena fel i det här riset utan Reting fortsatt på andra platsen. Vi har Anders Överman på tredje, på fjärde Tommy Norberg och sedan har vi på en femte plats Kjell Karlsson. Reting har återigen lite bekymmer här med chikanen och sen börjar vi flagga av bilar här lite. Det var ju lite felordning för att tidsägaren kommer ju troligt att gå till.